alldeles för bryskt där framför målet i Nia Wilhelmsson. Det är ett avslut där över mål. Det är Vilma Lundin som drar den där snabbt. Persson tappar bollen. Gustafsson letar och hittar. Och det är över 2-0 och det är ju fint spelat av Moa Gustafsson. Ropar man i Mora för någonting och det där ropar man för mål för Täby 3-0. Klassiska, men klassiska kronenskottet. Och där har vi mål! Elin Höglund i mål! Och där sitter reduceringen till slut. 4-42 in. Situationen på egen plan, Alva. Men också står emot när Pix på anfall. Och det är innan Helgren får chansen. Lövborg med brytning. Krupnova. Och Krupnova gör tre mål på mindre än 5 minuter. Och det är tre mål skjut. Som skapas här. Mer 2-0 signerat Maja Wiström. En soloprestation ute till vänster. Ja, det är ju genialt! Vilken variant! Det går ju hem! Kaupi får gå ensam. Framål! Lyckas slå! Kommer Haverman, använder Stein till sin dragning. Christen Lund! Haverman där borta. Jag länkar till det snabbt. Och sen sitt tredje mål i perioden, 4-3 till Åkersberga.